Skapa grupper är något basic. Under fliken Organize, Manage my groups, kan du skapa olika grupper för dina referenser. Du kan också välja att dela en grupp med andra. Klicka på New group. Ett pop-up-fönster kommer då fram. Tänk på att ställa in din webbläsare så att den tillåter pop-up-fönster. Skriv in det namn som du vill ha på din grupp och klicka på OK. Nu har du en grupp där du kan spara referenser inom ett visst ämne. Om du vill dela gruppen med andra så klickar du på Manage Sharing. Välj Start Sharing with Group. Skriv in e-postadresser till en eller flera personer som du vill dela gruppen med. För att kunna dela en grupp måste de du bjuder in ha ett konto i Evernote Basic. Du väljer också om du vill ge dem möjlighet att redigera och lägga till referenser eller enbart kunna läsa dem. När du gjort dina val, klicka på Apply. Du kan alltid lägga till eller ta bort gruppmedlemmar och göra andra ändringar. Under Other Groups ser du vilka grupper du blivit inbjuden till av någon annan. Nu har du skapat en grupp och du ser också om du blivit inbjuden till någon annan grupp. Nu är det bara att börja samla referenser.